Den här videon kommer handla om att kasta lillen. Hur kastar man lillen på bästa sätt, alltså rent tekniskt för att få den dit man vill. Och hur får man matchen dit man vill genom kasta lillen på ett smart sätt. Taktiken bakom. Så jag ska visa 3 olika sätt att kasta lillen på. De vanligaste, den jag själv föredrar. Också berätta om en övning man kan göra, väldigt simpel. Och sen avsluta med att prata taktik kring var man placerar lillen under matchen. Jag ska visa de 3 olika teknikerna. Klassisk sån öppen hand, bara tjoffar iväg den. Nackdel är att man får framåtskruv istället för bakåtskruv. Precis som att kasta ett klot med öppen hand så kommer den fortsätta snurra. Och det blir liksom inte supermycket kontroll. Nummer 2. Det här greppet. Tumme, 2 fingrar. Kasta det som ett vanligt bollklot. Få bakåtskruv. Lite handled också. Stanna bra. Och den 3:e är min favorit, Madagaskar-flippen. Lägg Spiderman-grepp, pendla armen och så jobbar med bågen. Mycket bakåtskruv på den här. Och så bara tjonga iväg den. Stannar precis där den landar, ibland. En övning som är väldigt simpel men ändå bra, det är att använda en ring. Eller rita upp en ring på marken. Och sen så bara försöka pricka den med lillen. Du kan lägga ut 3 om du har många ringar, kan du lägga ut flera. Eller rita upp dem i gruset. Och försöka lägga dem i ringarna. Inte svårare än så. Nej. Stanna. Kör man på reans då kommer den där bara dö liksom. Den kanske. Man vill följa upp den med en till lika bra. Hopp! Nej. Ja men det blir sådär med bakåtskruven liksom. Nu ska vi prata om taktiken bakom ett lillekast. Hur man kan få matchen dit man vill genom att placera lillen där man har tänkt sig. Regeln för lillekast just nu är att de som har vunnit omgången innan får kasta lillen mellan 6 och 10 meter som är spelavståndet och innanför banans begränsningar, alltså snörena på sidan. Det får ligga hur tajt som helst mot långsidan, vilket är ganska nytt. Förut så hade man 3 försök på sig att kasta lillen innan turen gick över till motståndarlaget. Och då kunde man vara lite mer, man kunde chansa lite mer att försöka kasta den precis på 6 meter eller precis på 10 meter om det var det man ville ha i sin gameplan. För det är det jag skulle säga är det viktigaste, vilket avstånd man ska spela på. Att man snackar ihop sig, man har en tydlig plan i laget, ska vi spela kort eller långt mot det laget vi möter. Kanske någonstans mitt emellan. Tänka så här, vad är vi bäst på? Vad har våra motståndare för svagheter? Vill vi spela väldigt offensivt så ska man spela generellt sett kort. Det är enklare att träffa på kort, enklare att skjuta krå. Och man kan liksom bara hålla rent, hålla undan. Eller vill man spela defensivt, man tycker så här, vi lägger så pass bra, motståndare kanske är lite knackiga på skyttet. Då kan det vara fördel att kasta lillen på långt avstånd istället. Lägga en bra och bara köra sönder dem på det sättet. Också att få lillen, så att man ligger under en match, man kanske tappat många omgångar. Motståndarlaget bara kastar på kort avstånd. Till slut så vinner ni lillen och det är er tur att kasta lillen. Att då snacka ihop er och säga så här, ska vi försöka bryta mönstret nu? Ska vi dra en lång för att se om vi kan få in vår rytm på det sättet. Så det gäller att liksom känna av matchen, vad är det för ställning? Vad är det för stämning och vad har vi för kapacitet i laget? Det kan också vara en fördel att lägga banan som liksom gynnar din teknik. Säg att banan är väldigt kuperad, då kan det vara nice att lägga den på ett ställe som passar ditt lägg bättre än motståndarläggarens teknik. Du kanske spelar jättehögt, så ser du en liten nice platå, du kan försöka kasta hela vägen fram på ett sätt som de inte kommer kunna klara av. Då är det snyggt att kunna lägga den precis där man vill ha den och ha ett bra lillekast. Gör det svårare för dem, lättare för dig. Utnyttja dina styrkor. En annan sak lite specialare, det är om motståndarlaget kanske står på 12 poäng. Ni i knipa, säg att det står 2-12 i matchen, ni ligger under stort. Har vunnit lillen och känner att ni vill kunna plocka fram ett lilleskott. Alltså att döda omgången och få en ny runda. Ni vill inte ge chansen för motståndarna att gå upp på 13 poäng och vinna matchen. Då är det smart att kasta lillen nära linjen. Alltså nära en dödlinje. Så att ni på det sättet inte behöver göra liksom världens mest klockrena lilleskott om det är det som skulle krävas. Och då kan det vara smart att spela diagonalt ner mot ett hörn så man har 2 dödlinjer till exempel.
Och hamnar man dåligt till i rundan så är lilleskottet lite närmare till hands. Sen ta hjälp av din medspelare också om ni spelar i lag. Kör du singel då får du bara pricka. Men har ni en plan att kasta den på 10 meter till exempel, stega upp 10 meter, visa här ska du landa. Och så försöka flippa dit den, eller vilken teknik ni nu väljer. Så att man går upp i banan och visar, här vill jag ha den. Jag tror att det var allt. Testa Madagaskar-flippen om ni inte har gjort det innan. Den är ganska kul. Jag kommer ihåg i början så fick jag den liksom innan tekniken satt. Så var det ändå några sådana pinsamma stunder när man typ drog iväg den på motståndarbanan. Alltså att den sticker ut ganska långt till höger eller vänster. Liksom man får en bra grepp på nageln. Det är ändå det. Alltså man kan inte lägga den på precis på det hala på nageln. Utan det är där den ska vara och sen så hoppas det syns. Tja! Bakåtskruv. Okej? Tack för att ni kollade. Vi ses! Jag kollade igenom videon och märkte att jag glömde säga vad som är reglerna nu. Nu får man ett försök på sig. Missar man det så är det motståndarlaget som får lägga den exakt där de vill ha den. Mellan 6 och 10 meter. Och det brukar vara en halv meter från kortsidan. Det gör det ännu mer känsligt att faktiskt kasta den på ett bra sätt. Kanske att man ska ta lite höjd också och sikta på 6,5 meter istället för 6 meter prick. Om man vill spela kort. Tvärtom om man vill spela långt. Sikta på typ 9,5 istället för 10 meter prick. Just för att det kan slå tillbaka så hårt om motståndarlaget får lägga den liksom 4 meter kortare än vad man hade tänkt sig. Och börja attackera. Så träna. Vilken teknik ni än gör. Och skicka in den bästa spelaren ni har för lillekastet. Slarva inte bara så här, skicka iväg den. Snacka igenom, skicka er bästa spelare. Få in den rutinen. Okej, det var bara det.